kulturkrock. Det handlar om det surrealistiska mötet mellan två helt skilda världar, nämligen artisten Eva Dahlgren och Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson. Man hade inte kunnat tro att de skulle ha mycket gemensamt, men nu har de faktiskt en låt gemensamt. Jimmy Åkesson och hans band har nämligen spelat in en egen version av Eva Dahlgrens stora hit Ung och stolt. Det låter så här. Blir du förvånad när du hörde det här? Alltså, Sverigedemokraterna är ganska skickliga på att få ut i media. Och genom att ta en sån här sång så är det ju garanterat att det kommer ut. Annars skulle det nog ha glömts bort. Eva Dahlgren är ju inte så nöjd över det här. Hon har gått ut på Instagram och sagt att enligt lagen så kan hon inte göra någonting åt det. Men hon kommer att skänka alla inkomster som hon får i samband med det här till de som arbetar för ett mångkulturellt Sverige. Så där blir det ju lite krock för Åkesson, kan man säga. Men vad säger lagen egentligen? Kan hon verkligen inte göra någonting? Nej, man får spela covers. Man får spela andras låtar. Och det är ju ändå väldigt bra att man får göra det. Däremot får man inte stjäla delar av låtarna. Det är det som kallas plagiat. När man liksom härmar en låt och låtsas som det är sin egen. Men att spela covers, det får man göra, och det får Jimmy Åkesson också göra. Jag tycker inte det lät så bra, men jag är inte heller så bra själv på musik, så jag tror varken Jimmy Åkesson eller jag ska ägna oss åt det egentligen. Varken du eller Jimmy har en framtid som rockstjärnor. Jag ska inte vara musikrecensent, och han ska nog inte vara rockstjärna. Jag ska nog inte heller vara rockstjärna, då är vi överens om det i alla fall. Tack för den här veckans analys, Thomas Bodström.